det är nog Ans som har bollen. Duktig spelare på att hålla ut och hålla ifrån sig spelare. Hörde jag att vi hade lite utländska? Ja, i morse hade vi dem från Colombia och sådär. Så det var jättespännande. Lite, ni får köra lite från England också, jag vet inte. Men vi tog en liten... Nu vet jag inte hur din spanska är, men jag kan säga att min spanska var riktigt risig. Så jag fick ta en pronto. Ja, den är jättebra. Jag håller faktiskt på att lära mig spanska nu. No habla. Nu får vi se isbjörnarna. De verkar ladda upp här för att försöka trycka igen. Jag tror det där var Agnes ifrån Bottenskraparna som kämpar. Agnes Hoas, duktig ung tjej som börjar komma in. Här kommer nu Vilma, tycker jag såg ut som var på väg in på korg. Lyfter i vänstern. Nu är det mycket folk på korg där. Åh, isbjörnarna kan behålla den. Och nu är det attack på vänstern igen, men de blir upplåsta utav en ytter. Backen i Black Murmurs vinter tar ut bollen. Exakt, jag försöker få ordning på chatten här. Det där fjäset är... Hej, oho. Men det här är ju sen klockan 11. Så jag vet inte, jag måste få ordning på chatten. Ja, styr upp chatten. Nu är det dags. Ni kan börja kommentera i chatten bara så vi ser att den får börja uppdatera. Ni kan ju, ja, skriv något i chatten. Lite poesi eller kanske en liten en haiku om undervattensrugby. Vi tar emot allting. Undervattensrugby haiku vill jag. Ja. Gärna. Oh, precis nu ser vi hur Mermaids försöker etablera upp ett anfall. Isbjörnarna, de river iväg där. Nina bollen, spelar fram bollen ännu längre in till Sofie, tror jag det är. Sofie utmanar in på korg. Det är det senaste, vid 11. Nina tar bollen där och försöker vända spelet. Nu startar man då med den kolumbianska taktiken som man hade. Försöker simma utanför försvaret. Så att man drar ner yttrarna men, och håller backarna i försvar, men de kan inte gå på lika mycket. Här ser vi då hur isbjörnarna fortsätter att etablera det här kolumbianska spelsättet. Att man försöker ligga utanför yttrarnas gräns och jaga. Spela in, då gäller att alla är beredd på vad som händer. Black Murmurs kan ganska enkelt bryta den bollen och försöka. Men får checken start. Här händer grejer. Oj. Som Per Gåshud säger hej hej och din fru säger hej. Ja. Hej frun. Hej fru. Ja. Hej hur. Hej ho. Ja, då ser vi att ni är med i alla fall. Kul. Roligt. Ja, och där har vi första mälan, eller första baljan. Och det ser ut som att det är, kan det vara Vilma som satte den baljan? Vilma igen. Isbjörnarna. Isbjörnarna sätter första målet här. Och de har ju även tidigare, igår har de tog de ju en första matchen, första mötet. Och ja, sen ganska komfortabelt tyckte jag, men andra var lite tajta. Spelade de lika, andra, de var tajta. Men de är ju lite fanvisa här nu. Också lite fabrisa för oss eftersom att vi har ju med lite det är Kobera här. Men vi ska inte vara för partiska kanske. Jo, det får man vara. DKB, kom igen nu. Kom igen, ja. DKB. Yes. Nu kommer Mermaids här i utsimmet. Alltid spännande att se vilka taktiker man har på utsimmet. Men den där funkar ganska bra. Man spelar ut i sida, neråt och sen neråt. Ja, men när man har med sig en person ut under på utsimmet, ja. Det är ju fantastiskt. Det är grymt bra. Vi gjorde inte det så många gånger. Vi kommer i led. Nej, det står på önskelistan. Ja, nästa gång. Nästa gång blir det en under. Ja. Vi tar med en spelare under helt enkelt. Det är ganska enkelt. Vi går kurs här. Ser man att de kan ha ett ganska långt passningsspel i Black Mermaids. Från topp till botten här. Från yta till botten. Utan att bli störda egentligen. Så där har nog isbjörnarna valt en annan strategi i försvaret. Mm. Vi försöker Black Mermaids få in bollen i stötläge där till någon. Ett litet lamt försök, men... Men det är väl bra att använda hela poolen liksom. Ja, använda upp och använda nere och sen hitta ett gemensamt stötläge. Mm. Det säger vi om och om igen, man måste ju in fler alltså. Det är så. Ja. Samtidigt. Nu ser vi Nina här som går på full styra in på Black Mermaids coil och nu vill de ut i hörnet där för att etablera då sitt spel. Nu har de en där inne bak, på korg. Och nu Felicia. Får bollen. Hon ska få bollen. Kommer någon i stötläge? Tryck till! Oh, det är så nära. Men det är svårt på den här nivån att ta den där extra sekunden. Antingen man måste agera på en gång. Ja. Hårt pass av Nina som gör att det blir extra jag där för isbjörnarna. Här skjuter då backen för Black Mermaids ut för att försöka fånga upp ett anfall och störa det så gott det går. Och det går ju rätt bra. Black Mermaids får upp honom där, tar isbjörnen tillbaka den.
Nu måste spelet lugna sig lite grann. Han behöver in med en ny man. Ja, här kommer Agnes Loa så vill... Det var någon isbjörn också som körde på. Här ligger... Är det Agnes hon kämpar stenhårt. Och får loss bollen. Det är ju fantastiskt bra. Nu behöver man gå in på korgen där. Fylla på här. Tre stycken. Och det här kan bli bra. Ner in på korg. Vi ser om det blir stötläge. Det ligger mycket bra isbjörn här. Ta lite vatten, vet du. Ja, jag tror det. Du har det där. Jag svalt en huvudrugbyboll eller två idag. Ja, men det är ovanligt att sitta och prata så här i en timme. Du satt i förra matchen. Ja, det är ju en timme konstant liksom babblande. Låta käften gå, som vi säger i branschen. Vi som är i branschen. I branschen. Ja, här ska vi se. Spännande den här regeln med när man inte får låsa upp spelet på det sättet. Jag har inte sett den tillämpas speciellt. Jag tycker att det är, nej, jag tycker att den regeln inte används alls. Nej, jag tycker det är konstigt om den inte tillämpas. En regel ska ju komma till för att den kan tillämpas. Men det är också väldigt godtyckligt om någon håller i bollen. Då håller man ju i den för att man inte vill bli av med den. Ja, men precis. Det är lite grejen när det kommer någon och vill ta den. Jag skulle säga att det är mer en taktisk sak än en spelförstörande sak. Jag tycker det är taktiskt att kunna hålla i bollen så att alla får ta ett andetag till och sen går man på igen. Det är ju väldigt få gånger som någon ligger och speldöder när man håller i den. Utan det är ju en taktisk variant. Men... Och där kan man säga, det kommer säkert bli så i framtiden att man inser att man har någon liksom variant på den regeln. Ja. När man märker att det är för att döda tid, då kan man blåsa av och ge bort bollen. Ja, där ser vi hur en isbjörnspelare går in och snor platsen för backen och Nina dundrar in för att försöka leverera den. Ja, nu är det tomt där under korgen. Ja, det kom ner en back. Ja, det kom ner en back. Åh, där tappar de ner till backen igen. Jag tror det är Anso som kan ganska enkelt gå ut i sitt eget hörn och försöka dela ut bollen. Men nu måste man vinna banor här. Nu måste man komma ut ur sitt försvar. Det är som du spelar i back, Per. Ja. Man blir ganska trampad på som back, va? Ja, alltså man är lite dörrmattad till både ena och andra. Men folk det får man skjuter ifrån er, så att säga. Precis, lite. Man får ha en flexibel bröstkorg, som jag brukar säga. Exakt. Vi har olika saker. Vänster får man mer sparkar i huvudet. Ja, det får man dela med det lite. Det tar man ett par stycken. Oh, här kommer Black Mermaids fram i ett fantastiskt bra försök till ett anfall. Men de får inte riktigt med sig hela speldelarna. Då är det svårt på den här nivån. Man är sällan The Lone Ranger här som kan göra vad som helst. Mm. Inte på den här nivån. Kom in och sondera lite i alla fall. Jag känner på försvaret. Men man är ute i hörnet där, som är ett ganska typiskt spelsätt under det här SM:et. Att ut i hörnet, ladda kraft, skjut ifrån och dundra in på korgen. Gärna då i rätt hörn så man inte är på motståndarlagets avbytarsida. Det är fel hörn. Precis. Man får försöka hålla sig på den sidan bollarna. Där har vi nu kommer Black Mermaid och trampar in mot korgen, men de är ensam. Men det får säkert väl ganska bra här, eller? Ensam. Yttrarna ligger på väldigt bra och stör hela tiden, som kommer liksom aldrig till något inspel. Nej, tycker de gör det väldigt bra i spelarna, att de är där hela tiden. Och där vinner de dessutom boll, för sen kan leverera där, och så kommer kontringen, och så drar vi. Får de med sig några tagen i benet och sen spelar vidare precis igen, som det ska vara. Men tar sig in i korgen, kommer det fler? Fyll på, brukar vi skrika lite i lagarna när det är dags. Ja, det är det på kontringen alltså, då måste det ju lägga sig in växel till. Och nu så här på slutet på ett SM, så den växeln är ju lite trasig. Ja, den blinkar lite ilsket rött. Exakt, så man förstår att en del inte riktigt en riktig kanske har den. Det trycket kvar. Nej, det är ju dag två som det här virket brukar synas i spelarna. Hur orkar man? Mm. Hur har man fyllt på energi? Där ser man ganska enkelt hur Black Mermaids vinner banor, men där kör man på en nit. Pang, sa det bara. Nu ska vi se här, nu kämpar Nina här med att försöka få loss bollen från en Black Mermaid-spelare på mittplan. Svårt. Kom igen tjejer, Sigrid. Madeleine... Benolin, kom igen nu tjejer, heja BM, Black Mermaids har en hel trupp här. Jösses, de har ett helt Tivo där, kan vi få se Tivo med emojis där på exakt. Chatten? De har liksom en digital fanclub här, perfekt. Ja, precis. Nu har vi teknikans här som håller på att jobba i proppskåpet här, så nu får vi se om det här försvinner någonstans, för blinkar och har sig. Men samtidigt så går Black Mermaid på attack. Har varit in och kämpat lite. Går nu ut i hörnet igen.
Och där har de egentligen tre spelare, men de två andra stannar lite strax utanför och då är man inte riktigt med i anfallet. Där måste man gå in hela vägen på backen. Anso väljer att gå ut och sen in igen. Är hon fantastiskt duktig på ett och samma dyk. Ja, då var det dags att ta luft. Nina, ja, då blir det ju kanske en sån där passning. Det är för enkelt, eller om det var Vilma kanske. Det är svårt det där med att veta hur länge man ska... När man blir lite het liksom, ja. då är det lätt att man... Tanken är god. Men kör för länge och sen... Är den fortfarande kvar i den här... Håll i bollen, där, bra. Tillbaka, håll i den. Och leverera tillbaka med ryggen, vet du. Fantastiskt. Ner, runt till... Nu. Åh, hade vi haft någon under där. Det hade varit toppen. Nu är förmodligen Black Mermaid-spelarna ganska trötta. Det är Karro som går in där för isbjörnarna. Försöker leverera ner boll till en spelare. Och det är fortfarande in i kamp runt korgen. Men man låser upp där. Inte riktigt så bra. Nu får vi byta, andas lite grann. Svårt och... få till riktigt kraften här. Och de har snott korg. Isbjörnarna har snott korg. Ja, där. Där kan det bli. Nej, de lyckas fiska fram. Och så lyckas de lägga sig för där. Det är snyggt att sno korgen sådär. Men det gäller också att man får vara beredd på att det inte är så lätt att leverera alla gånger. Ja, det var snyggt att vänstern kom tillbaka. Nu kommer de nästan uppifrån. Och den där du. Där kniper Black Mermaids backen den. Tjup, sa det bara. Ja, det var, men den vänstern gjorde det väldigt snyggt. Ja. Som lade i den långblad magen neråt först och bara låg still. Ja. Och sen flippade runt när de fick plats. Mycket bra. Ja, jättegrymt. Ska vi se en Black Mermaid så här. De försöker etablera ett nytt anfall. Men isbjörnarna checkar högt där. Vi ser backarna på plats, vänstra på plats, isbjörnarna. Black Mermaids går fram. Jag ska också säga att filmningen här görs utav DK Bottenskraparnas Techwiz, Loke och Hanse Stålnäbb från vi har Loke bakom. Oh, oh där! Nej, där satt den! Black Mermaids tvålar till det. Det är... Ja, nu ser jag inte det. Det kanske var Hanse som tvålar till den här. Det skulle mycket möjligt ha varit. Ja, jag tror det var det. Black Mermaids och där har vi Antonia Hjelm. Snyggt Antonia, mycket snyggt. Så har vi det att det första målet gjort av isbjörnarna var av Vilma. Vilma Tien. Tien, precis. Mycket de målgörande i den här matchen. 1-1 nu då? 1-1, det är ju ett perfekt resultat. Någonting att bygga på för båda lagen. Det ser ganska stabilt ut och det är ju misstagarna som gör det faktiskt. Exakt, vi måste hitta de där misstagen. Och nu hettar det nog till lite. Nu är det ju lika som det var igår. Ja, precis. Det är som att de fortsätter nu från igår lite. Ja. Får vi se. Då kan det bli precis vad som helst. Då är det ju lite grann, jag skulle säga att Black Mermaids har ju lite mera rutin och lite erfarenhet. Men isbjörnarna är ett mycket vasst lag, men som har lite mera yngre spelare i laget som inte har spelat lika länge. Nej, och där får man ju se liksom vad som kan ta ut sin rätt där. Om det är de här nya som kan tänka lite nytt eller de gamla som kan köra på rutin. Precis. Det är 39 sekunder kvar av den första halvleken. Ja, då får vi se. Det är liksom ett kort intensivt. Sen är det någon som lyckas få ett mål här på slutet. Hoppa tillbaka i plurret nu tjejer, nu är det dags att lira. Vi ser, ja, det är bara dräller i folk åt alla håll. Hoppas de har koll på att det är bara 6 i varje lag som ska spela. Ja, 6 spelare i vattnet. Om man inte gör något dumt, då blir man färre. Ja, vi har fått erfaren. Såg ut som en vit timeout också. Hej, oho. Det var en vit timeout, var det där vi såg här nyss? Ja. Nej, det var vita som tog timeout igen. Ja. Efter dubbel timeout. Här de ser vi till att följa. Ja. Ja, nu drar ju vita sin timeout. Japp. Och vila lite. Det är väl smart. Timeouten används ju traditionellt sett för att kunna prata igenom lite taktik och kanske prata om man behöver få ett brott i spelet för att ändra någonting. Någon går upp eller någon går i eller så och så. Men det är ju också lite grann för att kunna prata om att nu måste vi andas lite. Här måste pulsen ner. Vi måste hitta i spel igen. Så det blir mycket också att bara få andas. Kolla chatten. Ja, nu händer det grejer i chatten. Nu händer. Chatten exploderar. Vi vill höra. Chatten smälla upp nu i taket. Nu händer det grejer. Oh, Jesus. Jäklar, här smalde bara. Nu ska vi se.
Hur räknar damerna samman matcherna? Vem vinner totalt om de har en seger var och en lika? Ja, ja, jättebra precis. Idé. Vi ska kolla lite grann med Är det som i småskolan då eller vadå? Alla får medalj. Ja, eller det tror jag inte. Det blir liksom det blir en som får gå hem med loserhatten så. Det blir väl någon som vinner. Jag vet inte eller det här är väl inte det här är ju cupmatcher så att säga. Sen har vi så att vi får Sara se hur de gör med det. Jag vet faktiskt inte. Spikrarna lite partiska. Jajamensan. Det kan du. Oj oj oj, absolut. Vi hejar på vit och orange. Hejar de som vinner. Hejar på halva laget. Som vi ja, precis. Nej, vi hejar faktiskt på båda. Vi gillar alla lag nu när vi sitter här. Mm. Precis. Håller med Sandra, ni får vara mer aktiva här. Är det någon som... Här har vi Toini lite mer opartiska hos kommentatorerna kanske. Ja, det kan man tänka. Vi får se om det blir så. Vi får se. Helt enkelt. Vi vet att det finns spelare som vi älskar i Black Mamma-slaget också. Fantastiskt bra. Så vi får nu blev det ett mål här. Ja. Det blev en straff faktiskt. Kunde vi sätta och kolla chatten här, då missar vi... Oj, oj, oj. En straff. Vi är ju också ganska trötta här faktiskt. Ska tilläggas efter våra matcher. Så vi kan vara lite knäppa här i båset. Det får man nog ta, tror jag. Efter de här matcherna. Ja, det blir en vit straff helt enkelt. Shoulder in the basket. Det var Axel i korgen helt enkelt. Ja. Och det är bara 4 sekunder kvar. Så det sista som händer, det är den här straffen helt enkelt. Det är en straff helt enkelt. Ja, och då har ju isbjörnarna chansen. Att en ganska här bra chans. Här är det fantastiskt intressant att se. Här är ju Black Mermaids mycket, mycket vassa på att ta såna här spelgrejer. De är ju jätteduktiga. Och här väljer man ifrån isbjörnarna att sätta i nummer 11. Som ska vi se, nummer 11 är Maria Wittberg. Maria Melin Wittberg. Som Maria ska lägga Wittberg. Straffen. Lägger straffen. Och vem som tar den, det får vi nog se när vi kommer ner här. Ja. Nu ska vi se hur det här går. Kom igen. Vilket tryck på plats där. Japp. Väljer att gå ner framför korgen som ett väldigt, väldigt rutinerat drag av vänster och försöka möta trötta ut anfallen så snabbt som möjligt. Där får man ett bra nackgrepp. Nej, det verkar nog som att hon kanske... Oh. Men där lossnar hon lite från korgen. Men bollen är fri. Och Black Mermaids. Gick hon ifrån korgen? Den går om, tror jag. Det kan hända att den går om. Jag vet inte. Om straff såklart. Om straff. Målvakten lämnar korgen. Och då är det någon... Om straff. Det är ju sådär när man är vänster. Att man får inte lämna korgen under en straff. Man får alltså man inte ha kontroll på bollen. Även om bollen singlar ner bredvid så får man helt enkelt inte ta den. Nej, enda gången man får göra det är om man har full kontroll på bollen. Och det kan det man hade se de där att det hade hon nej, inte. Så då går den om och det är så det är. Ja, det är grymt bra som vänster är det, som vi sagt tidigare, nästan omöjligt att ta en straff. Alltså vissa en straff ska ju vara en fördel. Så det ska vara så svårt. Straff är ju otroligt vass. Exakt, det är grymt vass. Det är som i andra sporter, men det är samma. Nu kommer de igen här. Nu kommer de under, lite bättre. Ja, nu känns det som där ja. Och så får tag där, trycka upp. Och sen hej då. Och sätta baljan, hon vrider oss och där sitter bollen. Vilken rutinerat där, bara tog sin tid, tog det lugnt, stressade inte. Fick ett bra grepp, sköt ifrån botten. Perfekt. Nu är det paus för den här halvleken. Tack så mycket. Vi återkommer i andra halvlek. Tack. Vi pausar lite. Vi är strax tillbaka. Hej.
Så där, nu börjar vi snart att förbereda oss för halvlek nummer två här mellan isbjörnarna och Black Mermaids. Ja. Och så här efter en liten sen donation till kommentatorbåset så har vi nu sett att våra allianser ligger någon helt annanstans den här halvleken. Det är ju så att med lite ekonomi så smörjer det hjulen här i kommentatorbåsen också. Det ska vi inte sticka under stolen. Nu hoppas vi att Black Mermaids vänder det här och får, får en reducering. Och sen så hettar det något till igen, ska vi se. Ett mål vi har lyssnat på er där. Vi har chatten, lyssnat. Vi förstår att... men, helt demokratiskt med kronor och ören så har vi lyssnat allt. Exakt. Vi fick lite möter där, så det ordnar sig. Så nu kör vi igen. Nu ska vi se. Andra halvlek mellan isbjörnarna och Black Mermaids. Efter första halvlek så knep isbjörnarna 2-1 emot Black Mermaids den här gången. Ska vi se lite grann vad som händer den här halvlek. Ja, det står här också. Underbara kommentatorer som gör ett fantastiskt arbete med glimten i ögat. Det är precis så det är. Ta inte det vi säger på så jättestort allvar, utan vi försöker vi bara... Vi leker att det här är jätte allvarligt. Som vi säger om Uber Rugby, vi leker att det är allvarligt. Att det är viktigt. För det är det ju. Nu är det ju faktiskt. Det är, vi leker att det är jätteviktigt. Och här är det. Mermaid har ju chansen att ta en seger. Vilken fight det börjar med direkt. Det är utsimmet. Det körde fast ordentligt. Det är inte långt från ett, två till två leka och sen gå om. Utan i den här sporten kan man göra mål väldigt fort. Här går det undan ibland. Ja, men där är vi i alla fall. 2-1 efter straff till isbjörnarna. Och nu gäller det. Och vara lite offensiv. Nu ser vi isbjörnarna går för in mot Karin. Den ligger ovanför där. Ett snabbt mål. Mål till. Uppifrån Karin. Jag vill se om du kikar lite där. Therese Blennert. Blennert gör mål. Therese Blennert sätter trean. Och det gör det. Det var ju synd. För det hade ju faktiskt varit väldigt roligt om Black Mermaids hade kunnat kvittera där, för då hade vi helt plötsligt haft en helt annan match. Nu blir ju uppförsbacken lite tajtare för Black Mermaids. Men allt kan hända och allt kan vända, eller vad man säger. Precis. Kör vi igen. Här, yes. Vi får en del olika... Där bra jobbat tjejer, många hejar på allihopa här och säger att det är ett otroligt bra, underbart spel. Kul att se sig, Lisa. Ja, jag håller med. Fantastiskt. Det är väldigt bra spel. Fantastiskt. Det är inga bollar som är enkla, utan alla är fight. Alla ser till att alla måste vara på rätt position för att driva spelet. Det är jättekul. Precis. Nu ser vi då isbjörnarna med sitt kolumbianska spelsätt. De försöker driva boll utanför försvaret. Precis, Hansa är inne här och berätta lite om oss kommentatorer, att vi, man ska ha lite översyn och så. Det säger jag med. Sådana här chattar kan gärna spåra ur lite, nu får han ta det på stort allvar. Vi gör det här för att vi älskar det och tycker det är roligt. Kanon. Ska vi se vad det är med nu där. Här har vi en avblåsning, kikar vi lite grann där. Attack mot huvud, va? Blå friboll. Blå friboll. Black Mermaids har friboll här nu då. Och en chans att etablera lite anfallsspel. Precis, komma in med fart och sätta reduceringen. Kom igen nu. Nej! Vilken otur. Där tappade Black Mermaids en passning som... Ibland är bollen otroligt hal när den kommer så snabbt och man får inte fingrarna runt den. Nej, den här bollen är exceptionellt hal faktiskt, måste jag säga. De har ju en annan boll i och för sig, men det är en. Men det är så ibland, det är inte lätt att... Man måste få in bollen. Som en liten sidogrej här så vet jag att Melle, som är gammal landslagstränare och ledare för damerna bland annat, hon valde att ligga i matchen här. Hon sa att det har hänt så otroligt mycket med utvecklingen bland tjejerna här, att nu börjar knapra in lite grann på de här gamla rutinerade tjejerna som är otroligt starka och bra att ha i deras lag. Men de här nya tjejerna som kommer in tillför nu går in igen. Ny energi. Ja, nu kommer just den energin in. Försök släppa ner, hon ser inte bollen bakom sådär. Felicia väljer att ta korgen istället. Det var farligt, väldigt farligt. Nu har hon tappat bollen igen. En ensam går in och trycker. Det här är tufft. Nu ligger bollen ut igen. Där hade det lätt kunnat bra jobbat av Black Mermaids att stå emot det där. Jättebra. Men isbjörnarna behåller bollen i anfall. Och det är de har tagit korgen här med nu. Nu har korg. Vi ser Black Mermaids spela bollen in. De låter inte bollen.
singlar ner till backen som vi har fått en liten fråga vad som är skillnaden mellan Pokémon-bollen och den här bollen. Och, rent sådär tekniskt sett så kan man säga att den här bollen är lite mindre. Den passar lite bättre i damernas händer. Vilket är schysstare för dem. Det är väldigt svårt att spela med en för stor boll. Man får liksom aldrig riktigt tag i den om den är lite för stor. Sen kan det vara lite mindre sådana här specialiteter som att den kanske är lite mindre slipad eller mer slipad, men det är från boll till boll, det är helt olika. Men damernas boll är traditionellt lite mindre i omkrets än vad herrarnas boll är. Och man märker också att slipningen är ganska viktig, för den bollen som vi spelar med, Pokémon-bollen, ja, den har varit ganska hal. Ja, den var... Den har inte varit så mycket slipning på, utan den glider rätt lätt ur händerna. Ja. Jag ser en som har en ganska stor näve, men jag kan liksom inte hålla den bollen. Och här ser vi en handligt. Jag måste ta in bollen och ha den i en månad. Kämpar upp i ett anfall här. Det är svårt, man får vika bollen mot handleden när man ska hålla den. Precis. Ja, mycket sånt där. Mycket att tänka på. Och då ser man att yngre juniorer spelar också med en lite mindre boll och äldre juniorer spelar med dambollen, tror jag. Men, är det äldre juniorer kör väl när äldre juniorer kör, äldre juniorer med, stor med stor boll. Ja, då är det yngre juniorer som kör med damboll. Yes, tror jag. Ska vi se. Försöker man etablera ett anfall igen här. Här har de en spelare på andra sidan korgen. Får de dit bollen? Det är någon Felicia där i lek- och bottenskraparna som inte riktigt fick tag i bollen. Spelar Black Mermis ner till backen som försöker manövrera ut sin forward här och försöker spela ut bollen. Det går ganska bra. Man gnager sig ur sitt eget försvar här och försöker spela upp bollen. Ja, och där får isbjörnarna däremot tillbaka bollen. Väljer att gå in och stöta här. Ser om man får ett stötläge här. Alla är trötta. Nu gäller det att ta det där dyket för laget då. Se om man kan fixa. Här får Black Mermis tillbaka bollen och börjar arbeta sig ut ur sitt eget försvar. Och kämpar sig över halvplan här. Starkt jobbat utav tjejerna här. Även fast man är trött så det skriker i kroppen så tar man dyket i alla fall. Exakt, nu är det 9 minuter kvar ungefär. 9,5. Och sista matchen för helgen, så alltså. nu är det bara att bränna på. Ska vi se här. Stoppar Black Mermis upp anfallet lite. Isbjörnar söker någon att passa. Där ja, kolla. Nu, där bollen. Fick den ner bollen bra. Och får den riktigt någon stressig för isbjörnar att hantera. Här har de nu Black Mermis folk inne på, hade folk inne på korg. Vi ser här. Bra nere där. Bollen i anfall. Ut i hörnet, rullar runt och så komma in ensam. Det känns inte som att det kommer vara, eller? Det är svårt att gräva sig nu fram. Kommer med. Där nu har de ett bra slagläge. Väldigt bra chans där. Och vi har en avblåsning. Ja, ska vi se lite. Det var ju forwarden ganska bra på där. Ja, kan nog hända att det är någonting sånt. Vi kikar lite på en tavla här. Ser vi någon att tog på axeln här, så det känns som att... Ja, vi ska se. Har det blivit straff eller? Nu är det en bit timeout som önskas där samtidigt. Så vi ska se lite grann vad som vad kommer upp i resultattavlan här. I feeden här. Vi får ju nämligen allting från sekretariatet digitalt bort till oss. För första gången. Och det är väldigt smidigt. Man verkligen får se vad som händer och vem som gör mål och vad alla målgörare heter och så vidare. Så nu det är 8:46 kvar och då har någon tagit en timeout. Ja. Här har vi också fått i chatten Gustav White som frågar vilka klubbar tillhör ni som tittar? Jättespännande, ni får jättegärna skriva där. Här i hallen har vi ju ett fixt antal klubbar. Okej, vi verkar vara tillbaka här. Här har vi Magnus Lönnback skriver Isbjörnarna. Vi har Sara Köping, KAK-dykarna. Vi har Madeleine som är från Malmö. Här rasar en lag, vad kul. Jätteroligt att se att det är så många lag som finns med på chatten. Magnus från Kalmarsund, DK här. Ja.
Lisa oh. från Böttenskraparna. Ja. Yes. Vad säger vi då? Hurra! Boo, Maje! Boo! Vi får inte häva, vi får inte liksom... Nej, just det. Nej, jag får inte häva på Lisa. Ja. Det går ju inte. Nej, det går inte. Vad kul att se så många lag som följer det här sen. Ja, det är jätteroligt. Superkul att vi har fått en streaming på det här. Att vi har teknik så vi kan dela det här med er. Fia Lotta skriver att de har Bromma Kaviar. Har vi här ja. Också. Yes. Anton Snäckton säger och hej. Nu ska vi se. Hej. Här har vi en straff som kommer igång här på när vi är igång. Det blev en straff. Och det är en blå straff. Det är Mermaid som fick straff. Tyckte väl att det var så. Nummer 14 här i det blå laget där som lägger straffen emot isbjörnarnas målvakt. Nu ska vi se. Nu är vi så nära nu. Ja, det är så ruggigt nära. Där satt den. Vilket mål. Bra kämpat. Det där var ju... Vilket slitvarg alltså. Det var helt otroligt. Ja. Bra jobbat. Bra mål. Snyggt. Det är dags att simma tillbaka och få lagets kramar och omklappning på axeln här. Mycket bra jobbat. Nummer 14. Du går bort och kolla vad som händer med sekretariat och bankkortet. Ja, kolla lite grann vad som händer. Och då laddar röda lagarna upp sig igen. Vi ska också säga att Sara spelar med Östra Mix plus Black Mermaids. Och Madeleine Benalin säger snyggt, men Boumaier Vante. Rätt i flytet. Perfekt. Va? Ja, den här hänger inte med. Jag tror jag kollar för mig. Refresher den kanske. Här står det working offline. Står det. Working offline, varför det? Vi har lite tekniska svårigheter. Men lagen står beredda och de är beredda att kasta sig mot varann ännu en gång. Och ser domarna här diskutera lite grann. Jag vet inte riktigt om de är oense eller om det är någonting de behöver kolla. Det uppstår ett litet avbrott i spelet. Online drive kräver. Fredrik B skriver här, kämparstraff, vem gjorde målet? Och vi håller precis på att kolla här, men nummer 14 i Black Mermaids heter Elin Strand enligt våra papper här. Så det var en fantastiskt bra jobb utav Elin. Riktigt, riktigt bra jobbat. Inte ansluten här. Och det är ju sånt som kan lyfta laget när man ser en individuell spelare som kan göra en sån kämparinsats och verkligen bara, nu kör vi. Och där har de ju också reducerat till 3-2 då. Nu kör vi igen. Så där, nu kör vi igång igen och ser vi hur isbjörnarna försöker vinna tillbaka bollen från Kajsa, tror jag det var i Black Mermaids. Ser vi Black Mermaids kämpar upp bollen här, driver förbi mittlinjen. Och det är svårt med isbjörnarna som hela tiden stressar och drar och sliter. Hela tiden upppackad, hela tiden påpassad, inga gratis bollar alls. Ja. Det var Elin Strand som gjorde målet. Gjorde, ja, precis. Elin Strand, Black Mermaids. Det kanske ni har fått upp här. Mm. Jag hoppas att våran feed ska komma tillbaka här snart. Nej, vi har ingen Lisa som är på plats här uppe och kollar på matchen om det var det. Men det var någon som frågade om en Jens som var uppe här. Jag vet inte om det är någon Jens kvar här. Kan hända. Där ser vi nu Black Mermaid som tar upp bollen för en friboll. Och nu kör vi igång. Sweet. Nej, tappar precis bollen. Och det är öppen korg. Det här kan bli... de hinner precis tillbaka. Fantastiskt bra att fånga upp den där isbjörnspelarna. Så att det inte blir race mot tom korg. Det är ju inte roligt. Yes, nu är vi tillbaka och ser vi vad som händer där. Mm. Ska vi se. Och där, isbjörnarna behåller bollen. Yes, där ligger Felicia och vänder om och ser om hon kan få... Där är det avblåst. Felicia höll bollen sist. Attack på icke-boll före. Vit friboll, säger domaren här, som jag har överhör i mina lurar. Och alltså lite... Man attackerar någon som inte har kontakt med bollen, då blir det attack på icke-boll före helt enkelt. Ja, det kommer man inte göra. Friboll, friboll, typ som en frispark. Vit friboll. Det är ju en sorts fördelsdömning så att säga. Man ska få en fördel i någonting.
kan man jobba vidare på. Här ser vi att isbjörnarna då försöker ladda upp och trycka sig in mot korgen. Yes, många klubbar. Och nu är det ju kontakt. Nu har ju Black Mermaids helt plötsligt lite kontakt här i resultatlistan. Yes, nu är det bara ett mål kvar, så det är lika. 2-3, exakt, och det är 6:36 kvar. Ja. Spännande, spännande. Mm. Och här går man framåt, så här kan det börja hända grejer. Det är ganska många spelare nere här, men man misslyckas lite med passen där. De är trötta nu också, de märker det. Ja, finns en del. Dags att få in en ny sexa i vattnet kanske. Det är bara att lägga in en växel till och köra sista 5 minuterna. Nu ska vi se. Nu, ett jättefint pass ner. Och där har de möjlighet att jobba sig hela vägen in på korgen på den där. Låses upp utav back och yttra där ganska snabbt, men behåller boll. Och kan spela över till andra sidan. Nu har Black Mermaids ett bra passningsspel runt korgen. Kan passa ganska ohotat. Och man är under backen där, så det är en bra position. Spela vidare. Ja, och såg inte andra spelare på andra sidan. Det hade kunnat bli farligt. Lite synd. Man börjar om, rullar om igen. Kom i nästa våg. Det är oftast då det blir ännu lättare att hitta något. Där fick man ner bollen lite längre ner mot botten. Men det blir en droppboll som isbjörnar. Nej, Black Mermaids vinner tillbaka. Just nu är det mycket. Piller på bollen. Nina sticker ut var längs kanten där. Blir uppfångad där men lyckas få iväg bollen vidare i spel. Det är lite rörigt här. Kameramannen dansar lite jenga här på botten. Men nu är vi tillbaka. Isbjörnarna driver fram med Felicia, tror jag nog att det är kanske. Och med sig en egen spelare där. Som isbjörnarna kämpar på. Vänder upp. Håller bollen. Oh. De börjar om. Kommer en ny våg. Ut i hörnet. Nu ska man se om de kan etablera det Colombia-spelet som de pratar så mycket om. Att försök att ligga utanför försvaret, utanför forecheckingen och bara rulla fram och tillbaka. Men nu går man in, sätter man på en stötläge här och man är på plats och sätter bollen ut. Där satt den. Där sätter isbjörnarna sitt fjärde mål. Det var väldigt, väldigt snyggt jobb. Ska vi se. Det var Caroline Åhlman som sätter baljan där. Caroline som har en lång erfarenhet av landslagsspel. Som förmodligen kan hjälpa till att driva på i laget. Timeout, va? Där kommer en blå timeout. Ganska snabbt. När det är 4:40 kvar kommer timeout från Black Mermaids. De ska fundera ut hur de ska tas med den här. Det är snabba baljer som ska in nu om de ska ta det här. Och då är det direkt igen lite uppförsbacke för Black Mermaids här. Nu är det 2 mål man ska upp här. De har kommit tillbaka här nu. Vi gjorde 3-2 tidigare, vilket jag gav dem lite kontakt igen i resultatlistan. Och nu är det igen jakt på det här kontaktmålet. Nu får man ett kontaktmål med 4-3 här. Då har man ett jättebra läge att trycka på lite till för att kunna sätta sista utjämningsbaljan då i alla fall. Det ser väl ut så att det ändå är. Vi har ju en vinst till isbjörnarna, en lika. Ska det bli lika så ska väl Black Mermaids försöka ta den här matchen. Ja, om det ska kunna utjämna så måste det nog vara så. Att de måste nog Black Mermaids knipa den här för att det ska bli... Annars är det nog isbjörnarna som kniper det här. Nej, de här cupmatcherna så att säga. Ja. Det är så det fungerar. De är vi inte med i något seriespel nu. Nej. Om jag förstår det, nej. Men nu det här är laddar en de upp egen det enskild händelse. Ja. Nu kämpar de framåt, Black Mermaids. Vi ser, de kämpar in. Nu har de en på backen och en på andra sidan av korgen. Så nu kan det bli bra läge för Black Mermaids där de får in bollen. Nu har de tappat alla på plats. Jag tror det är Lovisa som går in där. Jättebra spelare för Lovisa. Lovisa upp och byter. Black Mermaids.
ska vi se. Black Mermaids ligger utanför backarna och väntar lite. Men nu går man in. Det är ofta den här tjejen med rosa snorkel där driver in boll i anfallet. Det är jättekul. Vilket nummer är det på henne? Nej, inte sitt. Men ni får jättegärna hjälpa mig i chatten. Står det på fenorna där eller? Ja, vi ska se. Jag tror jag hon åkte och bytte kanske. Nu har vi Anso på korg, Lovisa på korg. Här kan bli ett bra läge för Black Mermaids om de får ner bollen. Där kniper isbjörnarna bollen. Vilket inte var enligt plan tror jag för Black Mermaids. Så Jens Rea lägger också till en till variabel. Bra spel från båda lagen, men det märks tydligt att Black Mermaids går runt på bara 11 spelare. Ja, så är det. De har också en man kort i... Det är ju tufft. Och det är en väldigt skillnad. På den här nivån så märks det väldigt, väldigt tydligt när man går lite kort på en position. Det är en annan sak när man spelar i klubbspel eller i Division 1-spel. Då kan man halva runt på lite färre spelare, men här... Ja. Här bör man vara. Här måste då bring your A-game. Exakt. Det går liksom inte att... Man känner det direkt liksom. Man måste bara börja kompromissa på en gång liksom. Där får vi från Fia Lotta. Det är Åsa, Åsa Elming. Det får man säga att det var... Tack så mycket chatten att ni hjälper till. Och tack Jens också för att du hjälper till att förklara lite. Så kör vi på vidare. Där kommer Åsa in i matchen igen till. Mycket vattentid för henne. Hon spelar back. Oh, där får han en bra brytning. Väljer att spela fram. Framför sin korg. Hon har sig tre av sina egna spelare. Där två. Men de tar tillbaka där. Bra forechecking. Precis. Oh, bollen är nästan ju där. Är bollen i korg. Där är bollen i. Ja. Snöpligt mål. 5-2 till isbjörnarna. Ja, den är tufft. Den är tuff. Den 5-2 är tuff. Nu tycker jag att det ska bli spännande att se. Kanske Black Mermaids kan bita ihop och kriga sig till ett par mål och i alla fall till. Det är ju bara 1:51 kvar, så det blir lite, det blir lite snygga till siffrorna känns som. En väldigt bra match, de har jobbat väldigt bra. Det är väldigt, väldigt jämnt. Och det är ju tillfälligheterna som gör det. En liten miss och sen, sen har det ett snabbt mål i backen. Det är en droppboll som går hela vägen ner till botten men fångas upp av isbjörnarna. Där är Åsa Elving. Ja, och där. Mot Sofie tror jag från Umeå isbjörnarna. Ska vi bara... Har vi Melle på besök Melle ska i sekretariatet? Få lite mat här. Vi... Ja. Vi är inte bara sekretariat, vi är mataffär också. Melle får speltjänster när hon ligger i vattnet och kollar. Ja. Vill hoppa in och ge sig in. Och det är precis så. Den här precis som är verkligen känner. Det är svårt. Det är lika svårt att sitta i kommentatorsbåset. Man vill liksom kasta sig in. Här har vi nog ett av de sista anfallen här. Sista anfallen. Så att man går in. En minut kvar. Klockan. Ja, nu håller de igen här då, sista. Där skriker också landdomar. Ja, men de håller igen där. Och den bollen går hela vägen ner. Jättebra chans för Black Mermaids. Och det fortsätter att snurra runt. Anson roterar som en propeller. Lyckas leverera boll. Och de levererar vidare. Nu kan det bli bra. Kommer det ändå där? Och solpassen under. Bra fantastiskt! Och där sitter det ju precis. Ja, skolboksmål 1A. Ja, det där var otroligt snyggt. Sidan 5. Helt perfekt. Va? Va? Inget mål säger de här. Fattar ingenting. Lugn, skriker vattendomaren. Jag tyckte det var ett solklart mål. Ja, verkligen. Hur långt är det kvar? Är tiden slut också? Det ser väl ut som att det är... Kan vi se tiden, Loke? 35 sekunder kvar. Och ja. Här diskuteras det om det var mål eller inte. Ja. Här står det 35. Här börjar vi prata. Det står... Var den kan ju ha gått bakom korgen. Vi ser ju inte härifrån. Men, det kändes verkligen riktig... dansat som en smäck. Ja, tyckte jag. Yeah. Nu ska vi se domarna. Domarboll dömer de på det där istället. Domarboll.
Vilket naturligtvis är inte roligt för Black Mamet som hade ett sånt bra vi såg målet helt enkelt. Vi såg mål där, det såg inte domarna. Nu är det domarboll. Jag säger Madeleine här, trots siffrorna så är det ju spännande match. Man blir nästan sugen på att spela igen. Det är klart att du ska, Madeleine. Klart att du ska. Det här året, det är nu det händer. Det är nu alla får komma tillbaka. Kämpa och kör. Yes. Såg ut som korgkant, säger Magnus här. Ja, det kan det ju kanske vara. Var. Mycket möjligt. För oss såg den ju glasklart in, men det är som sagt, det är inte lätt att se. Det är därför det är tre domare i en sån här match, helt enkelt. Här kämpar Black Mummies upp och kommer tillbaks. Ganska bra, ska vi se om man kan leverera vidare. Sista 10 sekunderna. Ja, visst. På korgen då. Sista, och kommer och det är så nära. Nej, det hanns inte med. Ja, de klarar precis att hålla där. Åh, oh, det var på håret. Ja. Och isbjörnarna är naturligtvis jätteglada för att det gick som det gick. Inte Black Mermaids. Matchen slutar lite med kaos och jubel. Lite blandat i kaoset. Men det blir 5-2 till isbjörnarna mot Black Mermaids. Och en jättespännande match. Jättefin match. Mm. Jättespännande match, jättekul att se att ni är aktiva i chatten. Jätteroligt att se att ni vill, en del är sugna på att börja igen när man ser det. Det betyder att vi har så bra teknik att vi alltid, i alla fall kan inspirera folk till att börja spela igen. Och att man kan hänga med och se allting. Ja. Den här kameran är ju riktigt bra. Alltså. Ja. Kolla på den här bilden, den är helt fantastisk.